Lähti. No niin, terve tanssimaan. Tiedätkö kun mä oon yksinäinen nykyään? Mulla ei ollut pitkä aika ketään ketä tulisi tanssiin munkaan, mutta mä oon niin yksinäinen nykyään. Pitää rehellisesti perseestä kiinni. Haluatko sä tanssia munkaan? En mä. Mä pidän siinä, hei mä pidän ronkeloa. Och ingen rätt mig en sådan som jorden på Östersund. Jag håller i mina armar, så jag håller i mina armar. Men ingen så ljus och runt som jordens på Östersund. När sist det på jorden där hemma var det dubbla anklar så när det kanske var Japan kan vänta så när det mer. Jag satt som en jungfru med armen i krok och vilka ord som jag sett i en bok och som skildes framför hennes dörr. Har du hört den sagan förr? Jag är en sådan stund som jungfrun på Östersund. Och ingen gör mig en stund för mun. Sä oot päässyt pois vittu. Mitä rikoa Minna on tuolla? Käsi oli hyvässä kohtaa. Oliko nättiä? Siellä ne on. Siellä ne kaksi. Soiko se kuvaa? Mulla on video. Ostaks mulle?